tittar på Vakna med Energy. Det här är Vakna med Energy med Martin Björk, Jakob Ökvist och mig, Isabella Fröberg. Vi är på makeup-studion, en av Sveriges äldsta makeup-artistutbildningar. Och idag så ska vi lära oss om modellering eller shading och highlighter. Väldigt spännande. Vi ska ju se lite modellering, shading och highlight. Någonting som Kim Kardashian sysslar väldigt mycket med. Vad är hemligheten och hur tusan gör man? Hemligheten tycker jag är att hitta rätt färger. Jag tycker att det handlar om att man har en highlight som är lite ljusare än den egna hudtonen. Man har ett solpuder man kan jobba med. Och sen så kommer man behöva en så kallad shadingfärg. Och den är ju då någonstans lite brungrå om man är ljushyad. Den kan till och med vara ännu mörkare om man är mörkare i huden. Och sen så har vi svampen. För svampen är den som hjälper till att göra alla övergångar så att det blir snyggt. Det är där man ofta fallerar, att det liksom blir skarpa kanter. Så svampen är A och O, tycker jag. Och hur vet man vilken färg man ska använda? På själva shadingen, eller? Jag tycker att man tittar lite grann i ansiktet så ser man ju de befintliga skuggorna. Är de rödbruna, är de gråbruna? Ofta är de alltså gråbruna. Och ju mörkare man är i hudtonen, desto mörkare får man gå. Och vad är det för produkt man ska använda? Är det speciella produkter för det här eller kan man använda vilken skugga som helst? Alltså, vi har ju multifunktionella skuggor som gör att man kan ha dem både till bryn och rouge och ögon och shading. Sen finns det ju sådana som säljer rena shadingskuggor eller man till och med använder krämvarianter. Det är ju lite upp till vad man själv känner. Men jag tycker att det är bra att man kan använda samma skugga till många saker. Jag kommer att börja med själva dustningen eller solpudringen, bronsering. Det finns många olika namn för det där. Men jag använder min rougepensel och jag kommer att lägga den för att trycka ihop ansiktet lite grann på kinderna. Upp till viss del i tinningarna för att skapa en rundning. Och då sveper jag det inåt. Jag undviker att hamna upp allt för högt på kindbenet. Och med alla typer av skuggningar i ansiktet så är det absolut viktigaste att man hela tiden är med och trycker på övergångarna så att man inte får några hårda kanter. Så där har jag gjort en första solpudring gentemot inåt. Sen brukar jag själv gå vidare med det vi kallar för en grundskuggning, bara upp i tinningen. Då är det viktigt att man är med och lyfter in så att den kommer in hela vägen. Och återigen, att man kan se en skillnad här emellan och här emellan, men att det inte syns en kant. Sen kommer jag gå in med highlighten och den väljer jag att göra med min svamp. Den kan man göra med pensel om man vill, men jag tycker om att göra med svampen. Och då har jag ett markant ljusare puder. Det här var hennes vanliga puder och som jag hade över hela ansiktet. Nu tar jag ett lite ljusare som jag då kommer att välja att lägga titt upp i taket längs med hennes kindben. Sista delen då i modelleringen så pratar vi om shading och då kommer jag ta en gråbrun färg och fylla i hennes kindskugga och käkskugga och sen även skulptera hennes näsa lite grann. Du tittar på Vakna med Energy, live i kanal 5 och på radio.